Boende. Maria berättar. Mitt namn är Maria och jag bor i Malmö sedan många år tillbaka. Jag bor här med min familj och det är min man Thomas och vår son Josef som precis har fyllt 4 år. Vi bor i ett område som heter Rosengård. Vi har prioriterat ett område där lägenheterna inte är så dyra. Det ligger cirka 6 kilometer från stationen, så det kan inte räknas som särskilt centralt. Vårt höghus har 9 våningar och vi bor på den 6:e. Rosengård är nästan som en förort, där många inte är så lockade att bo på grund av högre kriminalitet än vanligt och skolor med något sämre skolresultat. Det har inte vi märkt något av, utan vi trivs bra, även om det kan bli lite högljutt från grannarna från och till. Men vem har inte varit med om att grannarna för oväsen då och då? Vi bor i en hyreslägenhet, en etta på 45 kvadrat. Vi planerar att köpa ett hus så småningom, men just nu sparar vi pengar, så vi nöjer oss med att bo i en liten lägenhet. Vår månadshyra ligger på 5 630 kronor och tack vare den låga hyran har vi snart nått vårt sparmål. Det är väldigt trångt att bo 3 personer i en etta, men tack och lov har vi ett ganska stort kök. Vi har inget vardagsrum, för det använder vi som sovrum. Ett badrum har vi förstås, men inte någon bastu, vilket är synd. Det hade vi hemma hos mina föräldrar, så jag saknar det. Men det finns ett badhus inte långt bort, så det är okej. Vi har inte någon balkong heller. Det hade varit så skönt att kunna vädra ordentligt. Och jag skulle gärna sitta där och kolla på utsikten. En annan nackdel med att bo trångt är att det är lite komplicerat för min son att ta hem sina kompisar och leka. Det är även problematiskt för oss att bjuda in gäster, så det händer ytterst sällan. Vi firar naturligtvis inga högtider med tjocka släkten med övernattning i vår lägenhet till exempel. Och jag kan verkligen sakna att ställa till kalas och umgås i större sällskap. Eftersom vårt hus saknar gård så hänger vi ofta i parken 500 meter bort för att slippa klättra på väggarna. Vi bor nära busshållplatsen, så det går snabbt att ta sig till centrum. Det är jag tacksam för, då vi inte har någon bil. Vi har också en mataffär ett stenkast ifrån lägenheten, så det är smidigt. Vi är ganska nöjda med vårt liv i Malmö, men lägenheten funkar inte för oss i längden. Jag ser fram emot radhusliv, eller så kanske det blir en bondgård lite längre fram. Det kommer inte dröja allt för länge innan vi är på väg härifrån i alla fall, för vi väntar smått.